No niin, testing, testing, hei. Hei ja tervetuloa tänne Kultin messuosastolle taas kerran. Minun nimeni on Janne Vass, olen ruotsinkielisen kulttuurivasemmistolehti Ny Tidin päätoimittaja. Ny Tid on siis vanha vasemmistolehti, joka on sittemmin, josta on sittemmin kehittynyt Suomen merkittävin ruotsinkielinen kulttuurilehti. Jos haluatte tutustua enemmän lehteen, niin sitä saa ostaa tästä Kultin messuosastosta takanani. Puhutaan tänään suomalais-norjalaisen sarjakuvatekijä Karsten Wollen kanssa. Kiitos. Suomen ruotsalaisuuden i Svenskfinlands mörkka järttä on tämän keskustelun aihe, ja se tullaan käydään ruotsiksi, eli vaihdetaan nyt tässä kieltä. Hej Karsten. No hej Janne, hur går det? Tack, det går bra. Hej, först skulle jag vilja gratulera dig till att din senaste bok Likbilen har blivit nominerad som bästa seriebok i Norge. Hur känns det så här på sportspråk? Alltså det känns ju helt underbart. Jag har jobbat med den här boken här i 3 år. Och mycket sena nätter, mycket tidiga morgnar också. Och mot slutet så blev det så här mix mellan kaffe och whisky som fick hela projektet i land. Kan du berätta lite om boken? Boken är en, jag vill säga, traditionell sci-fi, alltså retrofuturistisk sci-fi, ritat i stil från, inspirerad av Fritz Lang och Metropolis. Så det vi försöker att, alltså jag tror principen när vi höll på med boken var just att framtiden var mycket bättre för. Så vi försökte titta tillbaks och försökte att ta så mycket inspiration som möjligt just från sån tidiga modernistiska rörelser, Bauhaus, Weimar, och försöka att ta det hitåt. Så handlingen, det händer i år 81 efter katastrofen, och vart vi har bara en firma som äger staden Utropolis, och sen så är det just det att det finns mindre och mindre dyrkbar land. Och det kommer fler och fler människor. Och det finns inte ställen för att begrava de döda. Och sen så är det just Utropolis Energi som kommer med en radikal ny policy. Just att börja använda de döda för att göra ny energi. Mm. Det görs ju ganska mycket dystopier för tillfället. Och det har ju förstås att göra med dels med att vi lever i en pandemisk tid, så vi känns ibland att vi lever i en dystopi, och vi har hela klimatkrisen eller klimatkatastrofen, om man till och med kallar det. Brukar finnas under svåra tider en tudelad tendens inom konsten. Det ena är den eskapistiska, det vill säga att man koncentrerar sig på saker och ting som är så långt från vår svåra verklighet som möjligt. Och det som du gör med Likbilen kanske, det vill säga, tar på sätt och vis problemen lite vid hornen. Varför har du valt den vägen? Det är väl, för det första så är det kändes som en rolig idé. Alltså det hjälper ju alltid att ha ett svart sinne för humor när man lever i de här tider. Så jag tror vi har redan nog med eskapism, och det går också fint annat mixa ihop fiktion med det som händer nu för tiden. Att vi lever i en tid vart vi börjar få mer och mer hegemoni på just att flera firmor de går ihop, att vi börjar få lite tillbaks till just alltså tidigare tider. Alltså det känns som hela den här socialdemokratin och så där, det var bara ett liten blixt för vi är tillbaks just i vad heter det? Alltså livegna, alltså storbönder och så vidare. Livegenskap och feodala samhället. Exakt.
Också i din tidigare bok Pandemia mielessäin eller pandemiska tankar på norska eller pandemic, oj, mind map på engelska, så tog du dig an samtiden. Vad var det för ett projekt? Det var fullständigt improviserat. Alltså, mitt problem som serieskapare är just att jag tänker och jobbar sönder bra idéer. Att det blir ofta till att när jag ska göra en scen så måste jag rita backstory till de 50 människorna som är med på den här scenen också. Och sen så jag ville utmana mig själv lite och bara improvisera serier. Så det här är en dogmaserie som handlar om... Alltså det som kom till under första lockdown. Reglerna var rätt enkla. Du får inte skissa, du får inte skriva manus. Och du har bara dig och pappret. Och sen så dokumenterar det på Instagram. Och gav ut gratis till nätet. Var det ett befriande eller ska vi säga... jobbigt sätt att arbeta på? Alltså, jag har personligen snackat med i varje fall tre människor som har gråtit efter att läsa den här boken. Och samtidigt så känns det då lite märkligt att säga åt dem att jag aldrig haft så kul att jobba med en bok. Det var verkligen fint. Alltså också just det där att vi var mitt i en pandemi och inga egentligen visste hur de skulle bära sig åt. Så just då att komma tillbaks till serierna, till tecknandet, det kändes otroligt tryggt och det kändes otroligt bra. Intressant. Jag läste nyligen en intervju i min egen tidning med författaren Henrik Jansson som talade om skrivandet som en sån här sak som att när allt annat tas ifrån honom i livet så vet han alltid att han har sitt skrivande oberoende av om det är kommersiellt framgångsrikt eller vad det är, som en trygghet som är absolut hans eget och för evigt. Är det på något sätt samma tanke med det här sättet att teckna? Absolut, absolut. Och det var just det där att alltså vanligen när jag börjar jobba med så här stora projekt som till exempel Likbilen och så där, så är det just snack om koncept, det är snack om struktur, det är snack om vilken vinkel man har ifrån, vilken synvinkel man använder och så vidare. Och vi använder så mycket mer tid på att diskutera det än på bara att sitta sig ner och rita. Så just det att komma ner till bara till hantverket, till den spontana idén. Det kändes otroligt befriande och också just det där att man vet att man har det kunnandet i botten. Det känns otroligt tryggt. Jag kommer ihåg på 90-talet så hade jag stora planer om att resa omkring i Europa som porträtttecknare. Och jag gjorde det lite och det funkar faktiskt rätt bra. Och det är en otrolig trygghet att ha. Att om absolut allting annat brinner så kan man sätta sig ner och fortsätta hålla på med det här. Kort innan vi går in på ditt framtids- eller nuvarande projekt, om dig själv. Du är född i Norge. Kan du berätta kort om hur du kom till Finland och varför du är här för tillfället? Så när jag var 19 så ville jag söka mig in på konstskolor. Så jag sökte mig in på en i Kokkola och en i Moss i Norge. Jag kom in på båda. Och jag hade redan varit i Moss, så då blev det Kokkola. Och det var typ längden på min avgörelse av att göra finna av mig. Det var, jag hade redan varit på andra platsen. Så jag kom till Kokkola i 93. De hade en mycket fin och aktiv punkscen som gjorde att jag kära ner mig i stället och sen i landet och sen i en tjej. Och sen så blev det mer och mer att ju mer jag var i Norge, ju mer saknade jag Finland. Så det blev ju så att när jag blev klar på konstakademin så flyttade jag hit. Och efter det så har jag varit webbdesigner, jag har varit illustratör, jag har varit animatör, musiker, lärare. Det har varit spännande.
Du har gett ut böcker på norska och på finska och på engelska, men så vitt jag vet har du inte gett ut någon bok på svenska, stämmer det? Jo, tyvärr. Vad beror det på? Jag vet inte. Alltså så som den här boken, den här Livskrisen, det var en bok som jag verkligen pushade mot svensk Finland. Men bilderböcker för vuxna som använder just någon sorts kapitalanalys ihop med märkliga ordspel, det fängde inte redaktörerna. Så tyvärr, det blev inget av. Så jag har ju jobbat både för Husis och för FST. Jag gjorde ju animationer för Boktid. För det var, vi har ju höll på i 6 år. Så det har ju inte varit någon... Jag har ju verkligen jobbat emot svensk-finland, men på något vis har jag aldrig fått ut mina böcker på svenska, tyvärr. Kanske den här diskussionen ändrar på det. Det där, jag ber om ursäkt, jag har ett problem med mitt ben, så jag måste stiga upp lite här emellan och sträcka på benet. Du har ju, det som kanske du är mest synligt bekant för den stora allmänheten är som serieskapare och som illustratör. Du gör väldigt mycket illustrationer för tidningar och tidskrifter och pärmbilder, bland annat för Nutid. Hur ser du, är det något du hellre sysslar med om du fick välja illustrationer av till exempel teman och andra personers texter eller serieskapande med dina egna tankar? Så jag, om jag får välja så väljer jag säga ja tack. Jag tycker om både just illustrationerna och jag tycker om just att jobba med serier och jag tycker om att jobba som konstlärare också. För det är, alla har en otrolig variation till det och det har blivit så där, om det bara blivit serier, om det bara blivit illustrationer så blir jag frustrerad och jag blir rastlös. Så om jag klarar att variera på det här så är det helt underbart. Också för att tecknandet är ju ett mycket antisocialt virke. Man sitter ju för det mesta för sig själv och samtidigt så är jag inte en antisocial människa. Så jag behöver just den här variationen. Så också just det där att hålla workshops, det är jätteviktigt. Du får ibland som uppgift att till exempel för pärmar illustrera ett övergripande tema. Är det något tema du har fått som du har haft speciellt svårt att hitta på vad du ska teckna? Det har ju varit så där ibland. Alltså, som illustratör ibland så är det ju så att man får illustrera saker som man inte håller med om själv. Och då är det just det där att jag kan ju inte bara skriva, jag tycker inte detsamma som den här författaren av saken i bildrutan. Så då får man ju hellre försöka gå lite runt gröten och försöka tänka på att kanske det här temat som människan snackar om, som är upptagen av, det är viktigt. Och det är någonting som jag kan illustrera. Men det, just den där är svår, alltså det är varför just när man ska illustrera andra människors idéer. Och det är också just det som jag tycker är en jättefin utmaning med det. Men samtidigt så är det också just ibland det där att man ska vara meningsbärare för saker man inte 100% kan stå inne för. Så om det är någonting som är svårt så är det det. Vanligen, alltså för 10 år sedan så frågade alla bara om Muhammed. Men lyckligen så är det inte så mycket det numera. Nu är det mest just det där att vad tycker du om att rita? Ja, om vi går vidare till din kommande nuvarande projekt som vill heta lite olika på olika språk. Bättre folk på norska. Vad är det så att det heter The Beautiful People på engelska? The Better Ones. The Better Ones, okej. Okay. Just det. På svenska så har bättre vi folk. Bättre folk. Jag har försökt att få... Någon sorts odyssé in i svensk-finlands mörka hjärta. Vad är det tänkt som? Alltså, det jag försökte göra var en reportageserie om svensk-finland. För mig så var det mycket intressant och mycket roligt just det där med hur stor skillnad folk gjorde på folk.
Så vi var runt omkring i Nyland och gjorde lite research. Och ju mer jag snackade med folk, ju mer märkte jag att det här är komplett fel. Alltså det blev ett komplett misslyckande, det här projektet. Alltså för inte är någon skillnad på finskspråkiga finnar och svenskspråkiga finnar. Om det är någon skillnad så är det ungefär som det är skillnad mellan folk från Lahtis eller folk från Tammerfors. Alltså skillnaderna är så pass små att det blir helt, att det är nästan inte värt att skriva om. Så då blir den stora frågan hellre, varför gör vi så enorma skillnader på folk som i mina ögon som utlänning är komplett identiska? Och då blev det mycket mer intressant, för då började vi snacka just om tribalism och just hur vi fungerar som människor, hur vår psyke fungerar och så vidare. Så jag började läsa upp mig just på sån evolutionär psykologi, och det finns en kille som heter Robert Sapolsky som är hjärnforskare, och han har snackat mycket om just hur hjärnan fungerar i sociala funktioner och just det här med tribalism. Och att vi fortfarande har jättemycket av apmänniskorna med oss fortfarande. Så det finns ju i gamla hjärnan, i reptilhjärnan, så finns det en liten nötstor grej som heter amygdala som kontrollerar just den här fight or flight-reaktionen. Och grejen är att den blir triggad rätt snabbt. Och sen när du sätter ihop det med psykologer som Daniel Kahneman, som just gjorde boken Thinking Fast, Thinking Slow, som snackar om just det där att vi har två olika system att tänka på. Att vi har det snabba systemet vart vi gör avgörelser jättesnabbt, och sen efter det så använder vi mesta delen av vår energi och vår logik på att argumentera för det här avgörandet vi gjorde. Och sen så har vi system två som är mycket mer logisk, mycket mer analytisk, men som är mycket svårare att komma till. Så grejen är att vi använder våra känslor och vår intuition jättemycket. Och problemet med det är att mycket av våra känslor och intuition kommer just från stenåldern. Så det gjorde ju en test med att sätta folk i en sån CT-scanner och visa dem bilder på människor av olika raser. Och sen så mätte de hur den här amygdala blev aktiverad. Och det de märkte var ju just det där att den aktiveras hela tiden. Och det sker med människor av olika raser. Och som de tror har någonting att göra med just representation i media också. Som också gör att folk börjar bli rädd för sin egen etnicitet. Så det är sådana saker som det då det börjar bli mer intressant än just som är mer intressant än hur många snapsvisor de sjunger i Vasa. Exakt. Det är rent sociala delen av det här, så att säga, om vi frångår den neurologiska för en stund, så gillar vi ju nog gärna i Svenskfinland på något sätt att se oss som en kultur på sätt och vis, inte så att säga utlyft ur den övriga finska kulturen, men som ändå särskild från den finska kulturen. Var det här sådana tankar som du också hade när du inledde boken, och varför i så fall? Det var just därför också boken hade titeln Bättre folk. För det var just det att jag försökte fatta vad det var frågan om. Och ju mer statistik jag läste så är det inte så att svenskspråkiga människor tjänar mera pengar. Och inte är det så att de har högre ledarställningar i samhället heller. Det är mera så att det blir så att man har bestämt sig för den här klyschan. Och sen så blir den sann. Det är just det där med bättre folk. Alltså jag kom ju till Kokkola på 90-talet. Och alla finns svenskspråkiga som jag träffade där. Inte var de rika människor. Och det är sådär. Det blir löjligt ju mer man undersöker det.
Och det blir bara mindre och mindre att skriva om. Det blir bara en sån lista på att nej, det här är inte sant. Så, nej, det här stämmer heller inte. Och inte det här heller. Och det blir en rätt monoton och rätt tråkig bok också. Fanns det någonting som under dina reportageresor överraskade dig? Mest var det just det där som faktiskt försökte att rendyrka någon sorts för finlandssvensk identitet. Just att de försökte just på samma vis som vad ska man säga, som Persuts, att försöka rendyrka någon sorts identitet som jag ibland mina alla jag känner just som är svenskspråkiga inte kan just identifiera sig med alls. Alltså just så snapsvisor och det är en märklig sorts för logik. Och lite så där att man försöker själv att sätta sig själv i en bås som jag tyckte inte är särskilt hälsosam alls. Ja, det som lite intresserar mig är det att du har i dina tidigare serier, du vet jag inte riktigt i vilken grad i bokform, men åtminstone annat du har gjort, behandlat till exempel fascister, rasister och nu då finlandssvenskar. Ska vi se någon sorts röd tråd här? Alltså det är ju just det där med marginalisering. Och det är ju just det som är den stora frågan också. Och jag tar ju upp också i boken. Alltså det är ju, hela boken händer ju på en backdrop från 22 juli. Alltså den fascistiska terrorattacken i Norge för 10 år sedan. Som igen går till just grundfrågan hur man kan sätta så extrem skillnad på människor. Och så där att man till och med är beredd att döda människor man aldrig har träffat. Du talar om den här tribalismen. När du har forskat i den, har du hittat på något tricks vi kan göra för att motverka att den här tribalismen, som ju ändå på något sätt är nödvändig som ett socialt lim, men hur vi ska kunna dra nytta av den utan att den slår över till en uteslutande funktion? Jo, alltså det är just det, tribalismen behövs. Alltså utan tribalism så har vi inga bussar eller pizza. Vi behöver att komma ihop och vi behöver just att känna den här samhörigheten för att få till ihop. Men samtidigt så är det som du säger, så blir det mycket sådär att när man älskar sin egen grupp så börjar man hata den andra. Alltså det finns ju också den här kemikaliet oxytocin som de snackar om, är just kärlekshormonet. Men det som är roligt är också just att det utskiljs också när man intens hatar den andra gruppen. Så bizarrt. Så det är som igen är just kärnan av det här tribala tänkandet. Så det är, jag läste en artikel i Newsweek om att just forskare vid universitetet i Oslo har just kommit på just grepp och metoder just för deradikalisering. Och som används, det startade med Exit-programmet på 90-talet som hade just stor success med att avradikalisera högerextremister i Sverige. Och sen så var det just i Newsweek så snackade de om att de använde samma metoderna just för jihadister i Saudiarabien. Alltså både från ISIS och från Al-Qaida. Men så jag stämde träff med de här forskarna på CEREX. Som är just institut för extremistforskning i Oslo. Som blev just grundlagt efter det här terrorangreppet i 2011. Och jag tänkte att de skulle komma hit och visa mig en mirakelmetod för hur de kan vända på människor som har just ramlat ner de här kaninhålen. Men det de sa var just att nej, vi snackar inte så mycket politik med dem alls. Alltså det vanliga är just att vi ser ju att orsakerna till radikalisering, det handlar mer om deras sociala utsatthet.
Alltså om det är så att vi har någon som hamnar just i, som börjar bli högerradikal, så är det kanske bättre att den här människan får sig ett jobb. Och sen om man behöver körkort för det här jobbet, så hjälper de den här människan att skaffa körkort. Så kort förtalt så är det ge skinheads körkort. Okej. Det låter ju som en förbluffande enkel metod att motverka radikalism. Jo, alltså jag blev mycket besviken. Jag hade ju väntat att det hade någon regim med, jag vet inte, med sauna och att de skulle ut i skogen lite som i Rocky 4. Men tyvärr, det gör är just att de bemöter människor som en individ. Och det här är just en människa som har slutat att tänka på sig själv som en individ också. Att det är en del av en rörelse. Att de ger upp mycket av sin egen individualism. Och samtidigt så de har slutat också att nyansera på saker. Att just vilken som helst sak det är, så är det filtret som de ser hela världen igenom. Och lite efter lite så börjar det också just att tappa sitt eget värde. Mm, och det är just det som gör dem så benägna just att begå helt förfärliga våldsdåd också. Hur mycket ser du, jag som är i mediebranschen, och funderar på att vad gör vi fel på något sätt med vårt sätt att framställa världen och framställa samhälle och människan, så att vi skuffar in folk i olika typer av överdrivna gruppidentiteter som kan leda till radikalisering. Du jobbar också med media, du följer med media. Vad säger du att vi gör fel och vad kan vi göra bättre? Alltså problemet är ju att i fiktion så är ju konflikt behövs. Man behöver någon point of view. Och sen så är problemet just det där att konflikt säljer. Och sen så blir det hårdare och hårdare medel som man framställer den här konflikten på. Så att det är mycket enkelt just att hamna i det här svartvita tänkandet. Om det är så att du känner att det är politisk korrekthet som kommer att skäla dina barn, eller om det är just om det är den internationella kapitalen. Det var just nu i Facebook Papers så snackade de om att de har en sån graderingssystem på de här olika emojis som man kan sätta för att reagera på saker på Facebook. Och det är så att om du sätter en sån angry face så är det 5 poäng, medan en smiley är 1 poäng. Okej, intressant. Är det någonting mer du vill snacka, berätta om bättre folk? Jag hoppas ju på att vi kommer att vi får ut den nästa vår. Och det här är ett projekt som jag håller på med i kanske 10 år redan. Just för att jag började just med att försöka att skriva om svenskvinnorna, och det blev ett misslyckande. Och sen så försökte jag också just att skriva om den magiska deradikaliseringen, och det blev ju också ett misslyckande. Så det blir en berättelse om misslyckande. Hoppligen ett lyckad berättelse. Har du någon kontrakt med någon som ska ge ut det redan, eller? Jo, alltså på finska så blir det umpihanki. Och sen så har jag intressenter i Norge och lite på svenska, men inte särskilt mycket. Så om det finns svenska förlag som är intresserade, så hör av er. Okej, okay. Jag hoppas personligen att den kommer på svenska. Ja. Det där, du har under den senaste perioden, har jag åtminstone uppfattat det som, varit väldigt produktiv. Jag tycker du har gett ut åtminstone en bok om året under den senaste tiden. Har du alltid jobbat så snabbt, eller
Alltså det är, jo, alltså det är just det där som konstnär, så är det just att first you get good and then you get fast. Så jag älskar just det där att få saker ut och sen komma med vidare. Det värsta som finns är ju just projekt som bättre folk som jag inte blir av med. Alltså det är ju så som, alltså jag är ju bandmusiker också. Och orsaken till att jag skriver låtar är just att jag får de här melodierna i skallen. Och sen så är enda sättet att få de här melodierna bort är ju just att skriva en låt och spela den. Så man kan glömma dem. Har det också någonting det att du ger ut böcker ganska ofta? Har det någonting att göra med det ekonomiska? Är det så att man är tvungen att jobba snabbt, ge ut mycket? Det är absolut en grej också. Så det är ju, för det första, det är att försöka att livnära sig som någon sorts kulturproducent som inte är fast ansatt någonstans. Det är, det är en utmaning, för att säga det vackert. Men samtidigt så är det, vi har lite den ekonomiska verkligheten som är just det där att om man ska ansöka till stipendier så får man också bevisa att man faktiskt är aktiv och håller på med det här. Att det inte är någon sorts hobby. Men samtidigt så är det också just det där att jag är lätt att underhålla. Att jag får idéer och jag blir kär i dem och jobbar med dem, och sen så är det skönt att bli av med dem också. Vi snackade här tidigare när vi drack en kaffe om att du hade ett axelproblem under en tid som gjorde att, var det så illa att du inte kunde teckna då alls? Alltså lyckligen så var det var högerarmen. Okej. Okay. Och nu har jag fått frozen shoulder i vänsterarmen också. Ah, okej. Okay. Så jag fick sluta spela gitarr. Ah, men det påverkar inte tecknande? Nej, okay, lyckligen. Men nu har vi andra armen, så nu får vi se. Oh. Det där, din stil har ofta beskrivits av mig bland annat som mörk och makaber och satirisk. Är det någonting du skulle skriva under? Alltså det är ju det som är lite av problemet. Det är ju just att min estetik, den passar inte in i den här tiden. Alltså jag kom ju till just på 80-talet, så då var det just horrorfilmer och just alltså punkmusik och sådana saker. Och det är ju verkligen inte fashionabelt nu för tiden. Så det är just det där att en annan sak är också att jag är traditionellt tränad målare. Så jag jobbar ju naturalistisk. Och det är många som läser vissa saker från ett naturalistiskt sätt att rita på. Att det blir just när man använder just skuggor, perspektiv och olika färgharmonier, så är det just att det här ser ju mycket deprimerande ut. Och på något vis så kan jag hålla med. Men samtidigt är just det där att jag kom inte till just den tiden när manga dök upp och just att saker skulle vara så otroligt gulligt. Och där har jag ju lite av problemet att jag tycker inte att mina saker ser helt förfärliga ut. Det är bara just det där att allting runt har blivit så otroligt gulligt och uppskruvat och happy-go-lucky. Karsten kommer i nästa år, eller kanske till och med i år, att börja teckna serier för Ny Tid tillsammans med tre andra serieskapare. Vad kan vi vänta oss av Ny Tids Karsten Wolle? Alltså jag har ju också redan gjort serier för förlaget, så det kommer att bli en mix av aktualiteter och antingen humor i mycket bra smak eller mycket, mycket dålig smak. Jag hoppas på dålig smak.
Hej där, jag tror att vi börjar avrunda här. Om inte du har någonting du ännu vill säga. Du kommer kanske att sälja dina böcker här om någon är intresserad. Absolut, alltså den här kom ut för en månad sedan och den är, vi kan ju, jag kan ju lova från covret att den har sorg, död familj, knark, döda kompisar, smitta och självklart att man är medelålders, börjar bli fet och man är disträ också. Så det är happy, happy, joy, joy. Tack så du har. Tack Karsten för att du tog dig hit och snackade med mig idag. Det var trevligt och intressant. Tack för att jag fick komma. Kom och köp Karstens böcker och köp Ny tid här borta. Tack alla för som har varit här och lyssnat.